Diskmaskinen har varit sönder. Och när jag står där och diskar så funderar jag på om det här kan vara miljövänligare än att ha en diskmaskin. Jag tror ju att det går åt mycket mindre vatten när man diskar för hand. Hade jag haft en diskbalja här med kallt vatten i så skulle jag kunna skölja i den. Men jag har en diskbalja där. Den är gjord för komposten. Det är hål i den, den håller ingen vatten. Jag får väl stå så här och öppna och stänga kranen. Vad säger ni som diskar för hand? Är det miljövänligt eller? En diskmaskin kostar väl 5-6 tusen kronor idag. Jag har redan lagat den för 1000 lapp. Nu är det väl ingen idé att kosta på den någon mer, utan man kan slänga ut plåtschablonet. Energiberäkningar på det här, om man diskar för hand eller om man diskar med maskin. Det är i alla fall vad hemskt roligt att veta. Nu kan jag ju skölja besticken i en gryta. Det är lite effektivare kanske. Ja, vad säger miljövännerna? Är det rätt melodi det här att göra så här? Det som jag har lagt märke till med tvättmaskinen är att den står väldigt länge och torkar disken. Och då förbrukar den väl lika mycket energi som ett torkskåp, kan jag tänka. Och då är det stora mängder energi som används på det sättet. Det är ganska löjligt, därför att man använder ett vanligt torkställ här som jag har nu utav trä här. Det är ju inte det uppvärmt på något sätt, utan det står och lufttorkar här. Varför tvättmaskinstillverkarna inte har nappat på den här självtorkande principen, det förstår jag inte. Det skulle ju vara så att när disken är färdigdiskad så skulle ju luckan hoppar ut. Så att det kommer till luft och gör att disken torkar. Men det har de inte tänkt på, utan man har gått på torkskåpsprincipen. Det är väl lite
felaktigt om man ska vara energisnål. Ska det självtorka eller ska det vara ett torkskåp som torkar disken? Jag får säga det att jag tror ju mer på självtorkningsprincipen. Då kan ju de få stå där vid sticken. Och det blir små fläckar på. Det skiter jag i. Det är inte det i alla fall. Och rent som det behöver vara. Ska bli sjuk. Ja, får jag någon kommentar nu då på detta om det ska vara självtorkning och handdisk eller om det ska vara diskmaskin och torkskåpstorkning när det handlar om diskmaskiner och den dagliga disken.